Fredrik Reinfeldt konstaterar att Sverige har fantastiska ekonomiska förutsättningar just nu. Hur kommenterar du det? Alltså, att det går så bra för Sverige, det handlar ju om en keynesiansk stimulanspolitik. Väldigt mycket pengar går in i systemet, både genom penningpolitiken, alltså med nollräntor trots då att ekonomin går bra rent konjunkturellt, och sen alla de pengar som går in via alla flyktingförläggningar och allt det som ska finansieras, som göder den lokala ekonomin i väldigt hög grad. Men det är ju pengar som är rena utgifter, det är ju knappast investeringar för framtiden, eller har jag fel? Nej, det är det ju inte, utan sanningens minut kommer ju sen när de här människorna ska komma ut i samhället. Och det finns väldigt lite som tyder på att de kommer få en tillräckligt hög sysselsättningsgrad så att det blir, så att säga, positivt för Sverige, utan det kommer bli en tung belastning. Det kommer bli också belastning på rättssystem och annat som inte, jag tror inte att Reinfeldt väger in det överhuvudtaget. Varför tror du att han inte gör det? Ja, för det första har han väl intalat sig själv att den politik han har drivit, att Sverige helt avvek från resten av Europa när det gäller vår flyktingpolitik, och där fick väldigt många asylsökande, exceptionellt många. Han vill väl för det första legitimera den, så han kommer nog svårt att tro att inte han blir en av de sista som så att säga ifrågasätter den linjen. Om man tittar på den nuvarande moderata partiledningen, så har ju många sagt, eller så säger ju Anna Kinberg Batra att hon tänker inte gå med på lagstiftade lägsta löner, vilket ju många andra har pekat ut som recept för att lösa just sysselsättningsfrågan för nyanlända till Sverige. Vad säger du om det? Alltså, lagstiftade lägsta löner tror jag inte på. Dels är det, bryter det mot den svenska traditionen. Dels kanske man kan komma på en hyggligt låg nivå från början. Men sen kommer det ju varje valrörelse vara så att den här kommer upp och den kommer att relateras till medianlönen och sådär. Och antagligen kommer det vara svårt att på lång sikt beakta att vi behöver en mycket större lönespridning nu när vi har fått in så många okvalificerade i Sverige. Du säger att vi har fått in väldigt många okvalificerade. Migrationsverket gör ju prognoser hela tiden, och de är ju väldigt, vad ska vi säga, väl tilltagna i extremerna. Det talas om allt mellan 70 000 och 150 000 som ska komma under 2016. Hur kommer det att påverka systemet? För det första är det så att redan innan vi hade de här stora flyktingströmmarna, när det kom ungefär 20 000 människor per år, 7-8 år senare, så har hälften av dem inte haft sitt första jobb. Och det är klart att när det kommer fem gånger så många, även om så säger bara säg 60-70 000 de får stanna, så är det svårt att tänka sig att hälften av dem kommer att ha jobb efter 8 år. Och det är också så att det är många fler nu med mycket låg eller nästan ingen utbildning alls som har kommit. Men från politiskt håll så bedyrar man ju att det här kommer inte att drabba svenska skattebetalare. Det är klart, det är självklart att det gör det. Det vill säga att kommer det in många med låg produktivitet, då, om man ska finansiera lika stora eller större volymer, då måste man ju höja skatterna på de som har hög produktivitet. Och, så vi kommer nog se stora skattehöjningar framöver för att klara det här. Alternativet är ju då att vi gömmer det genom att staten fortsätter att låna. I dagsläget ser det ut som att det inte kostar någonting, eftersom staten lånar helt gratis. Men någon gång ska det betalas. Och dessutom är det så att det betalas redan nu av de blivande pensionärerna. För det är deras sparande som går in och inte får någon avkastning. Så att om 10, 15, 20 år kommer vi höra väldigt många som säger att de har väldigt låg pension. Och det beror ju på att man tar ut det på det sättet. Din nationalekonomkollega professor Lars Calmfors, som tidigare var ordförande i Finanspolitiska rådet, sa ju häromdagen att man bör höja skatterna med 30 miljarder för att svenskarna ska se utgiftsbilden. Ja, det tycker jag också, att det är den tydlighet som visar vad det här kostar, och då kan man så att säga få en ärlig diskussion om man tycker det är en rimlig kostnad att ta, om det är de prioriteringar man ska göra för att hjälpa till i den här flyktingkrisen, eller om vi ska använda det vi är beredda att satsa på något annat sätt. Det finns en annan sida av myntet också, det är att det råder både, det är inte bara brist på arbetstillfällen, utan det är brist på bostäder också. Hur ser du på framtiden för detta? Kommer man att kunna lösa de här problemen, och hur ska de lösas? Det kommer ju lösa sig genom att människor tränger ihop sig, genom att det finns hyresvärdar som ser till att hyra ut sängplatser. Och det är ju storstäder bara som det kommer finnas egentligen försörjningsmöjligheter. Ute i landsorten där man nu har placerat människor i flyktingförläggningar, där finns det ju plats, därför att de som bodde där tidigare inte såg försörjningsmöjligheter där.
Och de som har kommit dit nu från helt andra kulturer, de kommer inte kunna hitta de försörjningsmöjligheterna heller. Så förr eller senare kommer de komma till storstadsområdena. Alternativet är att de blir kvar i sysslöshet ute i landsorten. Och då tror jag att då blir de sociala problemen väldigt stora. Men i storstadsområdena finns ju i dagsläget inga bostäder. Det är klart att det finns värdstäder där man har en genomsnittlig yta på kanske bostadsyta på 5 kvadratmeter per person. Så att det går ju hela tiden att tränga ihop sig. Men det är ju inte den typen av boende som vi i Sverige är byggt för och som stadsdelarna är konstruerade för. Och det finns ju inte möjligheter att då få in skolor och annat, och dagis och sådana saker och annan service. Så att det blir på vad vi uppfattar som den nivå vi vill ha i Sverige. Det låter som att du talar om en genomgripande förändring. Alltså, vi kommer nog se stora förändringar och på samma sätt som vi jämför Sverige som det var i början på 90-talet med Sverige idag så är det ett helt annat land. Och går vi ytterligare 20-25 år framåt så kommer vi kunna säga att för 25 år sedan var det ett helt annat land än det vi har idag. Det är helt övertygad om.